torsdag allesammans och välkommen till kökets middag. Idag ska jag göra en liten twist på den rätten jag gjorde förra året i mästerkockköket. Jag kommer att steka fläskkotlett till perfektion. Och jag kommer visa er där hemma hur man steker den på absoluta bästa sätt. Och till kotletten kommer vi ha fänkål som vi kommer att bräsera. Och sen vätskan som finns kvar där gör vi en jättegod sås av. Sen kommer vi även ugnsrosta grönsaker, morötter och lök. Så det sätter vi igång med direkt. Dela löken och blanda dem tillsammans med morötter, tillsammans med salt och olja. Sen ställer vi in dem i ugnen på 200 grader i exakt 20 minuter. Så är de helt perfekta. Så, fänkålen är skuren, så nu går vi med äppelmust. Det är helt vanlig äppelmust som går i tillsammans med lite socker och vitvinsvinäger. Fänkålen kokar vi upp först och sen så sätter vi den på låg värme i sådär 20 minuter. Så när fänkålen är klar lyfter vi upp den, sparar såsen. Sen kokar vi ner den till ungefär en tredjedel finns kvar. Och sen tänk nu bara hur mycket smaker det kommer finnas sen. Fänkål, sötma från sockret och äppelsmaken som kommer vara ljuvlig och passar hur bra som helst till den här kotletten. Det jag kommer göra med grisen, och i detta fall rapsgris som har god härlig smak, det är att jag kommer salta den och olja in den. Ganska rikligt med salt. Och i och med att jag har rikligt med olja på fläskkotletten så kommer jag inte ha någon som helst olja i pannan. Det kommer bara vara skrikande het. Så kan vi steka dem snabbt. 30 sekunder på vardera sida, ungefär 2 minuter. Sen kommer vi gå in med rosmarin, smör och vitlök. Och det örter generellt gör när man tillför det till köttet, det ger en extra dimension av smak och en extra komplexitet som jag tycker är gott och som jag hoppas att ni där hemma också tycker är gott. Nu är alla godheter i pannan och det doftar verkligen ljuvligt här inne. Rosmarin är så gott. Glöm inte att ösa den hela tiden så att verkligen all smak går in i köttet. Och hur vet man då att köttet är klart? Jo, genom att känna på yttre delen av tummen. Du ska känna likadant som på köttet. Är det det så är det helt perfekt och redo att ätas. Men glöm inte att det ska låtas vila ett litet tag också. Då är det bara dags för oss att lyfta ut fänkålen, reducera ner såsen, alltså koka ner den, tills ungefär en tredjedel kvarstår. Sen avslutar vi den med en klick smör. Vi tar ut löken och morötterna och sen är vi redo för att äta. En riktigt god torsdagsrätt. Gott kött, goda grönsaker och superenkelt att göra. Receptet hittar du på köket.se och vi är tillbaka redan imorgon. Ha en skön torsdag allesammans. Hej då!